والله وبركاته. وعليكم وعليكم السلام ورحمة السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kan alla göra en tumme upp ifall mitt ljud är bra? Så här är det, älskade bröder och systrar. Jag har diskuterat med Sheikh Abdallah att jag önskar att vi kommer ha en hel del lives. Men jag vet inte exakt vilka tider och dagar. Men vi ska försöka ha lite då och då. Där Sheikhen går igenom hur man svarar på vissa tvivel. Som har med tvivel som folk sprider om islam. Om tunna. Kanske tvivel som du kan stöta på när du pratar med en kollega. Som inte är muslim eller i skolan. Du har en klasskamrat som är ateist som sprider någonting. Och inshallah, eftersom det är Sheikhens expertis. Så tänkte jag att vi kan ha enkla korta lives. Där man tar upp eller två grejer. Där Sheikh Abdallah lär ut hur man svarar. Alltså hur en lekman ska svara. Hur en vanlig muslim bara som går till klassen. Och träffar någon som är ateist och helt plötsligt ska säga någonting om det. Hur man svarar. För de som vill ha djupare diskussioner, akademiska lektioner och allt. Sheikh Abdallah har redan spelat in det och det finns på islam.nus YouTube-kanal. Och vi har två föreläsningar även på Islampodden om ateism. För den som vill gå in djupare i de här grejerna, inshallah. Men för den här liven är det väldigt enkelt. Jag vill bara fråga, vi bor ju i ett land där det är fullt med ateister. Och vi träffar på, vi stöter på dem på jobbet, i skolan. Ibland, ni vet själva, det blir diskussion. Ärligt, vi ska ändå vara ärliga. Även när man har spelat en fotbollsmatch efteråt, folk kan börja diskutera Gud. Så jag tänker så här. Vad är deras egentligen huvudargument, Sheikh Abdallah? Hur kan man svara på ett enkelt sätt utan att gå in för djupt? För att man sen kan navigera dem vidare till någon föreläsning eller något. Men vad är det första man kan prata om? Det är de här två grejerna bara jag vill ta upp idag. Vad är det de säger egentligen? Varför existerar inte Gud? Och hur kan man svara på det på ett väldigt simpelt, alltså step one i diskussionen. Kan alla göra tumme upp ifall våra ljud är bra? Hans och tjejen pratar lite. Syskon, det här betyder inte att ni ska börja debattera med folk, nej. Men ni vet själva hur det är. På jobbet, någon ska börja slänga ur sig någonting. Och en muslim ibland, det är viktigt att han vet, okej, så här svarar vi. Du kontrar tillbaka med någonting annat. För att ett, skydda din egen tro att du vet, vi har svar. Och nummer två, att du faktiskt lägger en reflektion eller en tankeställare till den du pratar med. Inshallah. Tamam, de hörde jag. Bismillah och salatu och salam och rasulullah wa alihi wa sahbihi wa ala. Man bad. Alltså det är som sagt ett väldigt viktigt ämne. Och man måste skilja också mellan vilka är det som säger att man är ateister i Sverige och vilka är det som mer eller mindre är ateister i Sverige? I Sverige så är det inte jättemånga som kallar sig själva för ateister. Det är ungefär 20-25% enligt vissa undersökningar. Men mer eller mindre befolkningen, alltså så här medelklass, svensk person eller folk som har växt upp i Sverige också, som annan bakgrund. I det stora hela, förutom bland muslimerna, så har ateismen påverkat folk väldigt, väldigt mycket. Vare sig man kallar sig för ateist eller inte kallar sig för ateist. Och vad är det egentligen ateism betyder för någonting? Ateism, det är ursprungligen ett grekiskt ord som betyder, alltså ordet a är att man inte gör någonting. Och teism är Guds tro. Så om man säger till exempel att någon är apatisk eller olika ord som börjar på A som har ursprung i grekiskan, så brukar det betyda alltså att man inte har någonting först. Så det betyder att man inte har en gudstro. Och det ateister brukar vilja göra ofta när man pratar med dem är att de ska sätta sig i stolen utav en kritiker, den som kritiserar de som tror på Gud. Så det de egentligen vill säga är att jag har ingen tro. Det är en avsaknad utav tro. Och det jag egentligen ska göra, eller min uppgift i diskussioner med religiös troende, är att rikta kritik mot deras tro. Så att till exempel de nämner bevis för Guds existens, då ska jag kritisera det. Ni säger att ni tror på Gud på det här sättet, då ska jag kritisera det. Ni säger att ni tror på profeten Muhammed s.a.w, då ska jag kritisera det. Och så vidare. Så att de vill hela tiden sätta sig i en position utav att vara kritiker och att attackera. Och man ser ofta att de som är verkligen så här övertygade ateister, de kan vara ganska fientligt inställda. Och de vill hela tiden, de vill kritisera hela tiden. De har inte mycket att komma med själva, men de vill kritisera. Så det kan vara skillnad mellan om man pratar till exempel med en kristen, en muslim pratar med en kristen.
En kristen person vill inte bara kritisera islam för att försöka liksom lägga fram sina argument, utan vill också kalla till någonting specifikt, vill kalla till då kalla till kristendomen. Och därför är det så att de som kallar till någonting generellt som har en religion, de försöker kritisera den andra personens religiösa övertygelse och samtidigt bygga upp någonting samtidigt. Medan ateister, det de försöker säga är att ja, vi behöver inte kalla till någonting, utan vi ska bara kritisera. Och därför ser man att ateister fokuserar väldigt mycket på kritik och attacker och påhopp. Och ofta många gånger är att de skämtar och driver om de troende. Och de försöker liksom ibland inte ens gå in i argument, utan de bara säger, hur kan ni ens tro på det här? Och det här är bara så, det här gjorde man på medeltiden och det gör man inte längre. Och det här är gammeldags tro och så vidare. Så de har egentligen inte så mycket att komma med, utan de vill bara trycka ned de personer som tror på Gud. Det är det många ateister många gånger brukar vilja göra. Man kan säga att ateister är religionskritiker mer än vad de har, att de har någonting att komma med själv. Men det som är viktigt med ateister, och vilket är den mest obekväma positionen de egentligen har att komma med, det är att säga, okej, men vad tror du på? Vad tror du på själv? Och då är det många ateister som säger, nej, men jag behöver inte, jag har avsaknad utav tro. Du behöver inte fråga mig ens överhuvudtaget vad jag tror på för någonting. Men grejen är att om man är ateist, om man säger att jag är ateist, då betyder det egentligen att man måste tro på en massa saker. Vad är det man måste tro på? Man måste tro att hela det här universum har kommit till utav sig själv. För att om man säger att det finns ingen gud som har skapat det, då betyder det att man tror på att hela universum har kommit till utav sig själv. Man tror att alla de arter som finns på jorden, alla de levande varelser har kommit till utav sig själv genom en slumpmässig evolution. Man tror att solen har ett perfekt avstånd från jorden utav en slump. Man tror att de fysiska lagarna som finns i universum blev extremt välkonstruerade, justerade bara utav en slump. Man tror att människan genom alla tiderna har en naturlig gudstro, en fötterna, som är någonting som alla vet om. Som också även vetenskapliga studier har bekräftat. Det här är bara någonting som har kommit till utav sig själv och så vidare. Så egentligen så tror ateister på en massa saker. Och det är bland de svåraste frågorna som man kan ställa en ateist, är att okej, men förklara de här sakerna själv. Förklara de här sakerna själv. Och då är det som vissa personer säger, att de säger att vi tror på vetenskapen. Men vetenskapen är en metod som förklarar hur saker och ting fungerar. Och förklarar inte vem det är som har gjort någonting, och inte varför det heller har gjorts. Så låt mig förklara det. Så en ateist till exempel säger att jag tror på vetenskapen och jag tror på det vetenskapen har förklarat för mig. Då har man fortfarande inte förklarat vem det är som har skapat universum. Och att universum bara kan ha kommit till utav en slump. Det de kan förklara genom vetenskapen är att de till exempel nämner teorier som Big Bang-teorin. Där de försöker förklara hur universum existerar. Vad som hände när universum började existera. Okej, men vem var det som fick det att börja existera? Och varför existerar universum? Det här är någonting de inte kan. Det är någonting som vetenskapen inte pratar om överhuvudtaget. Så de hoppar egentligen från själva huvudfrågan till att prata om någonting annat. Och det här är någonting som är väldigt vanligt med ateister många gånger. Att de går ifrån själva kärnfrågan till att de går till någonting annat. Och det finns till och med vissa ledande ateister, som finns en ateist som heter Lawrence Krauss, som är kosmolog och har skrivit, han är professor inom kosmologi. Och han har skrivit en bok som heter A Universe from Nothing. Alltså ett universum som kom till från ingenting. Och då tar han upp den här saken och säger att när någon frågar dig vem har skapat universum, så menar de egentligen hur universum skapades. Det vill säga att han vill inte svara på den här frågan, utan försöker hela tiden ta dem bort från den här grundläggande frågan. Så
när man tar det tillbaka med en ateist och säger okej, men i grund och botten ni säger att en gång i tiden så existerade inte universum. Det fanns ingenting överhuvudtaget. Och sen började allting existera. Och det började inte bara existera, utan det började existera på ett väldigt, väldigt, väldigt perfekt sätt. Och det här är någonting som man studerar om och lär sig om inom det som kallas för kosmologi och astrofysik. Det vill säga att hur universum började existera och även hur de fysiska lagarna i universum är uppbyggda. Och då säger de till exempel själva att universum har så perfekta, perfekta naturlagar och fysiska lagar att om man bara skulle ändra det minsta lilla, då skulle hela universum kollapsa. Det skulle aldrig kunna existera. Och för att ta exempel på hur exakt och precis universum existerar, så säger de att det är lika stor chans att det kan komma till på det här sättet av en slump som att du skulle ta en pil från ena sidan universum och kasta den till andra sidan. Du skulle träffa precis på en liten, liten prick. Det är så liten chans att det är så finjusterat universum är. Så själva huvudfrågan till en ateist blir då, okej, men hur kommer det sig att universum började existera? Hur kommer det sig att det blev så precis, så perfekt? Hur kommer det sig att solen har en exakt avstånd från jorden? Det är inte för varmt och det är inte för kallt. Hur kommer det sig att den luft som vi andas är perfekt? Det är just den syrehalten som vi behöver. Just den koldioxidhalten som behöver. Och bara nu när det ändras väldigt, väldigt lite i koldioxidhalten på jorden, så pratar man nu om växthuseffekten och man pratar om naturkatastrofer och så vidare. För att det är vad? Det är någonting som människan själv har ändrat i små, små, små förändringar i koldioxidhalten som finns i luften. Och det här leder till naturkatastrofer och det leder till bränder och det leder till si och det leder till så. Vilket tyder på att i grunden så var det exakt precis hur luften var konstruerad på jorden. För att inte prata om oss människor. Att de säger själva, forskare säger själva, att vi människor består utav 37 000 miljarder celler. Och varje cell är mer invecklad än en fabrik. En fabrik som existerar. Om du går till en fabrik där de håller på att producera saker. Våra celler är mer komplicerade än fabriker. Så vi går runt inuti oss själva med 37 000 miljarder fabriker inombords. Och informationen som finns i DNA som ligger i varje cell är mer än alla de böckerna som finns bakom mig här inne. Mer än all den information som finns i de här böckerna. Det här går vi runt med inuti oss själva. Och det de måste säga är att allt det här kommer till utav sig självt. Det finns ingen skapare som har gjort det. Om man säger till vissa ateister, de säger, men vänta här nu, jag ser inga tecken på att Gud existerar. Och ögonen själva består utav 2 miljoner små, små, små delar som är väldigt, väldigt finkonstruerade. Och kopplas in till hjärnan med hundratusentals nervceller. Och forskare säger själva att människans hjärna, det som ateisterna använder för att tänka, som vi alla använder för att tänka och reflektera och så vidare, är den mest komplicerade saker som existerar i hela universum. Det finns ingenting som är mer komplicerat i hela universum än människohjärnan. Och trots det här, så säger de att det här har kommit till utan en skapare. Om man skulle fråga en ateist om den här som jag dricker på nu eller någonting annat, de här sakerna bakom den här stolen jag sitter på eller liknande, om det har kommit till utav en slump eller om det har kommit till utav sig själv, om det har kommit till utav att någon har
tillverkat det, så skulle de säga att det är absolut helt och hållet omöjligt. Det skulle aldrig någonsin gå. Man skulle fråga dem om den här lilla laddaren till en sladd. Bara den här lilla delen, om den hade kunnat komma till utan att någon har tillverkat den. Då skulle de säga att det är absolut helt omöjligt. Det här går inte. Men trots det så kan de säga om hela universum och solen och jorden och månen och människan och alla djur och så vidare. Att det har kommit till utan en skapare. Så egentligen det viktigaste man ska göra med ateister, det är att ställa dem mot väggen innan man låter dem ställa muslimer mot väggen. Innan de ska börja ifrågasätta olika saker, så borde man ifrågasätta vad det egentligen ni tror på för någonting. Och är det här logiskt? Är det rationellt att tro på det här överhuvudtaget? Så det är egentligen där man borde börja när man pratar med dem. Och inte låta dem sätta sig i situationen utav att ständigt vara kritiker. För när man bara är kritiker så är det mycket lättare. Ni vet själva att om man pratar med en person som ska kritisera hela tiden, så kan man hoppa från ämne till ämne till ämne till ämne. Så att man till exempel, man pratar med en ateist och säger, ah, men hur kommer det sig att profeten Muhammed sallallahu alaihi wasallam gjorde så? Hur kommer det sig att han gifte sig med Aisha? Hur kommer det sig att han gjorde det här? Och varför finns det mycket ondska på jorden? Varför finns det så här? Man hoppar från massa ämnen. Va? Hijab, varför det där? Hur kommer det och koranbränningar och jag vet inte vad. Och så hoppar man från ämne till ämne och ämne och bara kritiserar och kritiserar. Så att muslimen blir lite så här, du vet. Man får stryk och kanske knappt kan puncha tillbaka. Och istället, innan man ens kommer in i den diskussionen och börjar prata om det, så måste man prata om, okej, men vad är det du tror på för någonting? Berätta för oss, förklara din ateism för oss. Och jag har hamnat många sådana här diskussioner med ateister. Och det kan vara nästan lite pinsamt, för att de vet själva egentligen inte vad de tror på. Så att det här är väl den första grejen som man borde förklara. Jag kan bara förklara lite kortfattat vad det är egentligen de tror att hur allting kommer till. De tror att för 13,7 miljarder år sedan så fanns det ingenting överhuvudtaget. Det fanns absolut ingenting. Det fanns inget universum, ingen sol, ingen jord, inga galaxer. Ingenting fanns. Sen det här ingenting blev till någonting. Blev till hela det här universum. Och det här skedde då stegvis. Det skedde det man säger en big bang. Att det liksom började expandera enormt snabbt. Man pratar om att det till en början fanns en singularitet som var enormt, enormt lite. Lika lite som en atom i princip. Och den bara boom, liksom, sprids ut väldigt, väldigt snabbt. Och efter med tiden så bildas liksom de första atomerna och sen blir de första stjärnorna och så exploderar stjärnorna, så blir det planeter. Och hela den här processen går bara av sig självt. Allting händer bara av sig självt. Tills dess att en av de stjärnorna som producerar liksom blir till är den här solen. Och därifrån kommer jorden. Och på jorden, så utav en ren slump så börjar det existera vatten. Och i det här vattnet, så utav en ren slump, så börjar det existera liv. Och det här livet började gå igenom en evolution. Så det första livet var väldigt, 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 väldigt litet, encellig organism som började existera. Och så började den liksom började bli nya organismer. Till att det börjar bli fiskar. De här fiskarna börjar av sig själv börja gå upp på land. Vilket de egentligen inte ska kunna göra. För fiskar har gälar och fiskar kan inte andas ute på marken. Men det lyckades de med. Och istället för att de har liksom... fenor som de simmar med. Så fick de ben. Och så börjar de gå. Och så börjar de bli större och större djur. Till det att de utvecklas till att det blir några apliknande varelser, utvecklas och sen så blir det människor, och de utvecklas och tills dess att vi människor finns här idag och liksom
har blivit designade på det här sättet som jag pratade om, med cellerna och med ögonen och med hjärnan och så vidare. Så det här är egentligen det mer eller mindre de tror på. Och när en person verkligen sätter sig in och reflekterar över vad det är de säger och bara, vänta här, stanna lite här nu, vänta, vad säger du för någonting? Är det det här ni tror på? Är det det här ni har försökt framställa? Då blir det vad? Det är svårt för dem. Men man klär ut det på med väldigt så här, med fina ord. Vetenskapen säger, forskarna säger, senaste rönen inom forskningen och vetenskapen. Och då blir man lite så här, okej. Man har lärt sig det här från skolan och man har hört det och så vidare. Och då blir det att folk accepterar det utan att de egentligen har reflekterat djupt vad det är man verkligen säger. Och jag säger inte emot att flera av de här sakerna som vetenskapen säger kan ha skett. Alltså att det är hur det har skett. Jag pratar inte om den grejen. Jag pratar om att man säger att det här har skett utan en skapare. Utan någon som har drivit på det här med kunskap, med visdom, med makt. Och att det blir på det här sättet. Att man säger det är för mig väldigt, väldigt problematiskt. Så det är egentligen där man borde börja med ateister. Att man ställer dem frågan om vad är det ni tror på? Kan du förklara din ateism? Och sen ska man som gudstroende få dem att förstå att det egentligen det naturliga är att man tror på Gud. Och att man säger att man inte tror på Gud, det är det som är onaturligt. Är det någonting du vill lägga till där, Mosa? Sheikh Abdallah, en fråga. Jag tänkte be Salat al-Isha. Och det var lite, jag ville ha lektionen kort och spara den. För att det ska vara enkel och simpel. Men jag vet att många har frågor. Om inte du, jag vet inte senare hos dig. Men ska du slaga nu eller? Egentligen ganska snart. Vi kan fortsätta en annan gång ishallah annars. För jag funderade annars. Jag öppnar den alldeles strax igen. Och vi kör frågestund en 30 minuter till. Nej, det blir svårt. 30 minuter till så blir det svårt. Jag tror du skulle bara Okej, det finns en fråga. Vi kör bara en enda. Ja. Mr. Ali hade en fråga där. Vänta, vart är den? Den här typiska frågan om... Vart är du, Ali? Vart är den? Vi kör bara en fråga den här gången. Sen vi ska öppna en annan live en annan dag. Med frågestund, inshallah. Om Gud skapade allting, vem skapade Gud? Du vet den där. Ja. Det är en av de vanligaste frågorna. Och det här måste man skilja mellan två saker. Om man frågar en ateist och säger universum, har det börjat existera eller har det inte börjat existera? Så kommer en ateist säga, som tror på Big Bang-teorin, säga att det började existera. En gång i tiden så började det existera. Okej, då blir det en naturlig fråga att man ställer, okej, vem är det som skapade universum? Att om det började existera, det fanns inte, sen började det existera, då blir det en naturlig fråga att man ska ställa, säga, ja, vem är det som har skapat det? Det är en helt naturlig fråga. Men om man frågar en gudstroende och säger, är Gud skapad? Har Gud börjat existera? Eller har Gud alltid existerat? Vad är svaret hos en gudstroende? Om vi säger att Gud alltid existerat. Gud är inte skapad. Så om en person då ställer frågan därefter och säger, men vem är det då som har skapat Gud? Då har man ju ställt en felaktig fråga. Frågan blir felaktig i sådana fall. För att det är ungefär som att jag går till en person. Jag står med två stycken personer. Den ena personen är gift och den andra personen är ogift. Och så går jag till den personen som är gift och så frågar jag, vad heter din fru? Så säger jag, min fru heter Khadija. Och så säger den andra personen, så säger jag, är du gift? Nej. Okej, men vad heter din fru? Men jag har ju ingen fru. Jag sa inte det precis, att jag har ingen fru. Nej, men svara på min fråga. Vad heter din fru? Så frågan, att ställa en fråga till någon om någon som alltid har existerat, vem det är som skapat den, det blir en felaktig fråga. Och vi som muslimer är övertygade om att Allah subhanahu wa ta'ala alltid har existerat. Att Allah azza wa jalla inte har en början. Och det är också det som är
mest rationellt att tro. För att annars hade frågan blivit, okej, om man säger att Gud är skapad. Okej, vem är den som skapade Gud? Och vem är den som skapade Gud? Och skapade och skapade och skapade och skapade och skapade och så vidare. Och då hade det inte universum börjat existera överhuvudtaget. Utan det måste finnas någon som är the first cause, den första anledningen. Och därav måste vara allt det existerat från sedan alltid. Så frågan egentligen som man ställer är lite som att man ställer frågan om vem är det som har skapat den oskapade guden. Det är egentligen det man försöker säga. Det är egentligen det frågan handlar om. Och det påminner om att man ska ställa en person som är ogift och fråga, vad heter din fru eller vad heter din man? Mm. Är det någonting du vill lägga till där, Mosa? Nej, jag vill att det ska vara så här kort, jättebra. För de som vill fördjupa sig i ämnet och kanske du vet, har just med ateister att göra runt omkring sig och hör mycket om det här, så kan ni lyssna på Sheikh Abdallahs serier och lektioner om ateism på islam.nu och på islampodden. Och varför säger jag de här sakerna? Det här är inte vad ni ska debattera med folk. Men vi bor i Sverige, vi hör mycket. En muslim måste kunna sin religion och ha, alltså, kunna grunderna och ha en stabil tro. Om du inte har en stabil tro och sen hör du lite ateism, lite det här, lite olika ideologier, till slut du kommer famla runt i ett mörker. Och en grej jag märkte är att när ateister pratar med oss, det är som att de är bättre än oss. Att vi säger, ni tror på Gud. Lite så här, vi följer inte det som inte, vi följer, du vet, de är de intellektuella, det är de som följer vetenskap, de följer, du vet, det rationella. Och vi är bara sådana som ska tro på någon Gud, och du vet, som man gjorde förr i tiden. Nu vet, de trycker allt, försöker ofta trycka ner oss i diskussionen. Men om vi tänker noga, de förnekar det mest. Alltså naturliga som finns, att det finns en skapare. Hänger ni med? Och det är lite den här grejen jag vill vända på och lära att alla muslimer lär sig att vänta, du ska inte sitta och prata i 45 minuter om varför hijab, inte hijab, men person som det finns inte en skapare ens. Nej, utan kontra direkt. För vadå ingen skapare? Bam, så kontrar du. Med en till fråga som den ska gå hem och reflektera över helgen. Och komma tillbaka nästa vecka. Samma sak sen om du, med nästa grej och nästa grej. Och det här är bara första liven. Och inshallah vi ska fortsätta på det här sättet med flera lives. Med idni lai ta'ala. Där vi tar upp lite olika tvivel som de kommer med. Hur man svarar på dem enkelt. Och frågor och svar inshallah om det här ämnet. Barakallahu fikum. Det är lite där. Barakallahu. Och subhanakallahu wa bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa ant. أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.